allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra en sminkning som kommer passa perfekt på balen, studenten, bröllop, midsommar. Ni fick rösta lite vilken mjuk färg, för det blir inte en jätteskrikig look det här, men en effektfull sådan. Och ni valde rosa, så jag har styrat dem till en rosa klänning. Och idag ska vi alltså göra en enkel, och då menar jag verkligen enkel, men väldigt effektfull sminkning som kommer att hålla hela dagen. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med världens bästa Lyko. Och ni vet att jag älskar Lyko, och för ett tag sedan så köpte Lyko Makeup Store. Och för er som har varit med här länge vet ju det att jag älskar Makeup Store. Jag har tidigare varit butikschef på Makeup Store. Och är det något märke i hela världen som jag kan absolut mest om, så är det Makeup Store. Och ni känner mig, jag är som ett bankvalv utav information. Tänker bara hur mycket jag vet om märket Makeup Store. Så Makeup Store finns numera på Lyko exklusivt eller i butik. Och det är så roligt tycker jag att Lyko har tagit över den här kronan för Makeup Store. För Makeup Store är ju precis det som jag gillar. Det är utbildade människor som vet vad de pratar om, som gör det som man ber dem om. Och det tycker jag Makeup Store alltid har varit duktiga på. Och det har alltid varit en del av hjärtat liksom. Och Makeup Store har ju ett otroligt stort sortiment med produkter. Och jag vet ju då att det har varit mycket frågor, till exempel jag pratar väldigt, väldigt ofta och mycket om deras svampar. Kommer saker in i lager och så, och det gör de. Det har bara varit, ni vet, pandemi och allt det där, men Lyko är on it. Och det kommer så mycket grejer har redan kommit tillbaka i lager som jag är så taggad på. Så, idag ska vi alltså prata sminkning, jag ska sminka mig från topp till tå, tänkte jag säga, nej men härifrån och hit ungefär, med smink från Makeup Store. Och jag har givetvis en rabattkod, det är Margareta20 som ger er 20% på allt ifrån Makeup Store på Lykos hemsida. Och den gäller en hel vecka, så att jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in. Även om ni inte vill handla någonting så kommer ni definitivt vilja se den här videon, för jag ska göra en lång hållbarhets sminkning som är enkel att göra men som är otroligt, otroligt effektfull. Så låt oss hoppa in. Jag tänkte att vi ska börja med lite skin prep. Det viktigaste ni ska göra någonting, ni snackar studenter, ni snackar allting, är ju att förbereda huden så mycket som ni bara kan. Jag har gjort min hudvårdsrutin idag, men det är lite skillnad mot hur jag hudpreppar. Och en sak som inte fanns när jag jobbade på Makeup Store, men som jag har använt ett tag, det är Hyaluronic Acid Cream ifrån Makeup Store. Och den här är, jag tar av det som är på locket här inne. Det här är en, vad ska man säga, för det första så är en glasburk, den är hur lyxig som helst. Det är en inte så flötig, men väldigt rik återfuktande kräm som jag har älskat att använda som bas. Väldigt lik andra liknande produkter ni vet som brukar göra, som är väldigt preppande på huden. Den har lite grepp i sig, men den återfuktar jättebra. Var inte rädd att återfukta hörni, även om ni är oljiga, om ni är torra etc. Smacka på lager och lager utav fukt för att verkligen preppa huden. Och jag brukar göra i den här ordningen: preppa huden och sen ögonen. Och det vet ni, den här är i alla fall superhärlig under makeup, och den hade ett väldigt, väldigt billigt pris. Så jättebra alternativ om du bara vill ha någonting som verkligen ligger fint under makeup. Jag är väldigt, väldigt torr under ögonen och har alltid varit det, och jag vill att allting ska sitta jättefint innan jag ska göra någonting speciellt. Och eye creamen från Makeup Store är precis så här. Jag tycker att all hudvård från Makeup Store är så himla, det är så himla väl tänkt. Det här har liksom varit en av mina mest använda produkter när jag har jobbat på Makeup Store. Den här passar på alla, gör att allting som concealer etc. ligger mycket, mycket bättre. Nu ska jag bara se, jag drog i lite här i mitt bryn bara. Den här ligger bara så himla fin på huden och ligger verkligen, jag drar den ändå ganska långt upp för att jag vill att den ska sitta fint under makeup efter vi snart ska gå in där. Och jag tar ingenting på ögonlocket, jag vill inte att någonting ska störa liksom här. Men här uppe kan man vara lite torr vid brynen och så. Så älskar det här, en av mina mest använda makeup store produkter över, alltså i mitt privata makeup artist kit, i mitt professionella makeup artist alltså kit när jag jobbar i butik. Supertrevlig ögonkräm som preppar jättefint. De här två sakerna skulle jag säga preppar huden super super fint på alla. Annars tar du dina vanliga hudvårdsprodukter som du redan har. Men viktigt tycker jag att man liksom spelar roll om du gör din hudvård direkt på morgonen och sen så går några timmar innan du ska sminka dig. Preppa lite till precis innan sminket åker på. Och ni ser ju vilken fantastisk lyster. Jag hade ganska mycket lyster innan jag började spela in, men fantastiskt fint. Och de här preppar superfint. Jag ser till att lägga på alla mina torrfläckar. Och nu
låter det här vara medan jag gör ögonen. Och Makeup Store har en ögonskuggsbas, men den var slut i lager när jag beställde de kompletterande grejerna till den här videon. Och den fanns inte lager och den jag hade hemma var dålig. Så jag tar min vanliga, det finns ju också på Lyko. Ni vet, det här är Gloss Gods That Base. Jag har den i färgen 03. Min är snart slut, jag borde beställa en ny, men den finns ju på Lyko precis som vanligt, och ni vet ju att det är min favorit. Och den här ser jag ju till då att det är på hela locket. Den här smetar jag först bara ut med en platt pensel på hela locket, inte supernoga. Men jag tar ganska mycket, och det är för att jag vill att det verkligen ska täcka hela ögonskuggsbasen, eller hela ögonområdet, punkt. Och det är jätteviktigt, oavsett vilken typ av ögonsmink som ni gör, även om det är jättelite, ni bara gör en eyeliner, ni bara gör något jätteenkelt, se till att det är överallt. Sen går ni in med en svamp, och jag ska alldeles strax prata om den här. Jag tar originalsvampen medan jag pratar, och sen går jag till och verkligen tar bort allt överflöd. Det kommer ganska mycket på svampen som ni ser, och det är meningen. Jag vill inte ha mer ögonskuggsprimer än vad jag behöver på locket, men jag vill också att det verkligen ska finnas överallt. Och jag ska ändå lägga annan bas utanför ögat, så det gör ingenting att jag liksom smetar ut den här lite längre. Men jätteviktigt att ha en bra ögonskuggsbas, verkligen. Och jag har pratat om den här förut tusentals gånger, säkert det. Jag kan inte på riktigt, om jag har lagt ut 1100 videor på min YouTube-kanal, vilket jag tror att jag har vid det här laget, så har jag på riktigt nämnt någon av de här två svamparna i 500 av dem. Alltså no kidding, det här är min absoluta favoritsvamp, punkt. Och den här är från Makeup Store. Det här är min sista som jag hade på lager. Jag har slitit upp mitt professionella makeupartist och tagit alla oanvända svampar därifrån och använt sedan hur länge som helst. Och sedan är det då den här. De här är precis samma i material, det är bara det att de har två stycken olika former. Och jag tycker lika mycket om den här, men jag bara drömmer om den här svampen. Så finns den inte i lager nu, kom ihåg det nästa gång du beställer någonting från Lyko, för det här är universums bästa svamp. När du sedan har lagt ögonskuggsbasen, ni vet att jag brukar inte sätta min bas, jag brukar gå rätt in på. Kom ihåg att jag är väldigt väldigt torr. Om du är oljig, då hade jag tagit nu en, jag tar faktiskt Makeup Store, det här är Makeup Stores bästa pensel, det är 711, jag har på riktigt 15 såna här, det här är den bästa, den är så himla bra. Då tar jag lite setting powder, det här är deras kompakt puder i translucent, och det här är på riktigt, om ni vill ha ett bra kompakt puder, då är det här your jam, alltså det här är så bra. Finns också i färgade, men just den här translucent, alltså jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom i mitt professionella och privata kit, alltså de här är så bra. Och jag lägger nu över hela locket, och varför då? Jo, för att jag ska fokusera på glitter idag, för vi ska hålla det enkelt men otroligt effektfullt. Så det jag gör är helt enkelt att bara sätta den här som om att det här vore ögonskugga över hela mitt lock. Och är du oljig, då rekommenderar jag att du ska göra det här varje gång som du sätter in ögonskuggsbas. Är du torr eller normal, då kan du skippa det. Sen så bara försiktigt, utan att trycka för hårt, så trycker jag med svampen igen på en ren sida, för att verkligen se till att den plockar upp eller trycker in allting som sitter löst. Där har ni en perfekt bas på en ögonskugga. Jag hade tänkt göra något ganska glittrigt idag, för att det är perfekt. När det är studentbal, bröllop, midsommar och så vill man kanske att det ska vara festligt, men kanske inte ta hela dagen. Och det är precis vad jag ska lära er nu. Det som jag kommer börja med att göra är att ta mitt blush. Det här är ett väldigt, väldigt neutralt blush. Det här är inget mindre än Caramel ifrån Makeup Store. Om ni söker på blush Caramel på min YouTube-kanal, då kommer ni få upp lika många träffar som ni gör av de här jävla svamparna. Alltså, helt fenomenal blush. Och jag köpte nu en ny till det här då, för att min var pretty banged up, alltså. Och allt jag kommer göra är, jag kommer ta den här stora fluffiga penseln. Kom ihåg nu då att blushet som du använder, det viktiga är att det matchar bara i ton med till exempel vad du ska på dig. Att det till exempel inte är ett alldeles för varmt eller ett alldeles för kallt eller så. Och det här är, Caramel är ett ganska kallt rosa. Och den här tröjan, eller vad heter det, klänningen som jag har på mig, är en väldigt rosa rosa, alltså en väldigt neutral rosa. Den är liksom inte, den är inte peach, och den är inte heller, vad ska man säga, jag vet inte. Den är väldigt i mitten, och det kommer den här bli på mig också. Så jag jobbar bara in den här, ni ser precis vad jag gör, jag tror inte jag kan behöver klippa någonting här. Det behöver inte vara hårt, det behöver inte vara mycket. Ni ska bara ha, se att jag får som en rosa rosa tint på det här.
super enkelt och super liksom, det ska inte vara så skitnödigt det här. Det är inte tid när man ska på studenten och sånt, hålla på och sminka sig i 13 år, även om man gärna vill göra det, så är det liksom ett läge. Och i dagen till ära så har jag tagit fram min fina makeup store spegel. Alltså jag tror inte ni förstår alltså. Och jag tycker mycket om de här produkterna. Makeup store har också jätte superfina matta och skimriga skuggor, alltså singelskuggor. Det här är ju blush, tidigare så brukade ju ögonskuggorna vara i den här färgen. Och, eller i den här storleken, förlåt. Och nu är de ju i den här storleken. Och det är så mycket bättre. Det enda produkten som jag har kvar i hela mitt liv är den som vi ska använda som en highlighter sen. Det här är också en av mina mest omköpta produkter hos Makeup Store. Det här är deras Moonshadow i Peach. Alltså den här är, Och jag tänkte köpa den lilla bara för att visa er. För den är då i den här storleken. Och den kommer räcka er för alltid. Alltså ni förstår inte hur länge jag har haft den här storleken. Men jag kunde inte släppa den här. Men den här finns alltså i en mindre storlek nu då. Och den är så jävla fin, ni ska se den på min hud sen som en highlighter. Men också helt fantastisk som ögonskugga. Men jag gillar då när vi ska hålla det basic och enkelt så. Jag ville ändå fokusera på lite glitter. För att jag själv hade gärna, jag var inte sminkintresserad när jag själv tog studenten och så. Och jag önskar att jag bara hade haft mer glitter helt enkelt. Där ser ni i alla fall, rosa i hela globskuggan, eller hela globlinjen. Alltså den här delen. Där det, nu gör jag det hårt så att ni ser, den rörliga delen utav locket, där det möter liksom brynbenet. Där då i socken ska den här lilla blushet in. Sen har vi lite olika val, och jag tänkte, fuck it. Nej, jag tänkte att jag skulle visa upp det här. Makeup Store har två stycken saker som jag tycker att de gör så jävla bra till ett så jävla bra pris. Och det är, de har krämskuggor, det är 6 stycken, och de här släpptes ganska, alltså ganska nyligen innan jag slutade jobba på Makeup Store. Men jag har använt de här jättemycket. Men de är alltså relativt nya, det är deras Glam Lace. Och som ni ser så finns de i lite olika färger. Det är den här typ som är lite mer iridescent silvriga som heter Supreme. Sedan har vi en champagne som heter Awesome. Vi har en ljus guld, eller vad man ska säga, som heter Royal. Sedan har vi också någonting i den, alltså de här är lite, om jag ska vara helt ärlig, de här är lite vad man beror bara på i mörkhetsläge och så. De är skillnad på dem, men det här är i alla fall då Imperial. Och sedan så är det mina två favoriter, det är kopparen som heter Superb. Och sedan är det Majestic som jag hade tänkt att vi skulle använda idag. Och de här är så lätta att använda. Och de är, sitter hela dagen. Och jag kommer att kombinera, jag kommer visa er vad nästa produkt är innan jag gör det. För att jag vill att ni ska få chansen att se liksom, tänka er att ni kan skippa några steg om ni vill. Men jag kommer alltså lägga den här på hela mitt lock. Skitfin. Sedan har jag de här. Och det här är också något av det bästa makeup som jag har släppt på väldigt många år. Det här är pressade singelglitter. Och de här är alltså inte typ i vaselin eller något. Utan de är bara, de är en kladdig bas och de fäster på sin egen hand. Men de är jättelätta att använda. Det här är Funky Town som är en, vad heter det? En transparent iridescent. Som står i massa olika då. Bästsäljaren, Boogie, det är typ en koppar, guld, ja, helt jävla magnifik. Sedan har vi den silvriga som heter Studio 54. Vi har den blåa som är min favorit, The Hustle. Tillsammans med den rosa som är min, också min favorit, men två sista min favorit. Och det är Cool for Cats. Och Cool for Cats ska vi använda idag. Jag ska visa er precis hur enkelt det är, och ni ser hur mycket jag har använt den här. Så det här ska vi definitivt hoppa in i. Så de här två busarna är det jag har tänkt. Du kan absolut bara använda en av de här. Jag ser till att blanda ordentligt i förpackningen. Man kan definitivt bara använda en. Men jag kommer att vara lite extra. Så jag använder två. Och den största grejen varför jag alltid har tyckt om de här så mycket, just egen personlig preferens, det är att ingenting är enklare än en sån här skugga. Jag lägger ganska mycket tätt, ser ni, precis på min rörliga del av locket. Och sen så tar jag bara fingret och börjar klappa. Klappa nu inte för högt upp, för då kommer ju skuggan också att flytta sig långt upp. Du kan också ta en borste givetvis. Då hade jag tagit någonting typ som den här som är platt och fluffig. Tänk Sigma E25. Makeup Store har också en som är väldigt lik. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu bara för det. Sen brukar jag bara ta antingen med fingret då eller någonting. Eller med borsten. Och klappa uppåt. Den här går också att
bygga upp jättemycket, så man får ett jätteintensivt öga. Ser ni här vad fint skimret är? Alltså det är verkligen helt unbelievable. Du kan 100% stanna här, då hade jag också lagt lite grann under. Men ni känner mig, no worries. Det här är lite personlig preferens, hur man vill applicera med. Antingen så tar ni bara som jag kommer göra nu, fingret, plupp, plupp. De här, tryck inte för hårt i de här, för att det behövs inte. Alternativ nummer ett med glitterskuggorna, det är att du använder någon typ av bonder i botten. Makeup Store har egentligen två stycken olika saker. De är kända och har alltid haft sitt sortiment. Det här är bara den senaste flaskan som heter Mixing Liquid. Det gör allting vattenfast, eyeliner, skuggor, allting. Och du kan också fästa saker som glitter och så. Väldigt, väldigt starkt. Får inte i ögonen, men går absolut jättebra att ha runt ögonen. Sedan är det Glue Face and Body. Och den här är typ mer för strassstenar och sånt. Men jag tycker att de här sitter så himla bra. Ser ni då hur det ser ut? Tycker att de här sitter så himla bra utan något... Åh, kolla bara. Utan något lim. Och som sagt, ni kan definitivt stanna på förra, men kolla, hur vill ni inte vara så här glittriga? Och den här då, Cool for Cats, just är lite multichrome. Så den är rosa i huvudfokus liksom. Men den är också lite typ, den slår lite i blått, den slår lite grönt. Ja, den är så jävla fin den här. Och som sagt, det här är inte ens min första. Utan den här har jag haft flera av, och de här är så fina. Oj, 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 så fina de är. Och sen så brukar jag då bara när jag har jättelite kvar på fingret dra uppåt så att det inte blir en så hård kant. Klapp, klapp, klapp på locket där du vill ha det. Och sen bara tar du de här efterslämtarna uppåt. Och det gör, jag tycker att ni ska göra det här steget innan ni gör er bas. Jag tycker verkligen det. För att glitter har en tendens att ramla ner. Jag tycker inte att de här gör det så jättemycket. Jag menar till och med nu när jag inte har varit försiktig så har det bara ramlat ner två, tre liksom små spex. Men alltså, ho! De här är så jävla fina. Man kan också kombinera de här jättemycket. Alltså ha till exempel den här rosa över hela och sen bara dra in lite blått. Eller ja, men du vet. De här är så jävla fina. Och de här kommer sälja slut omedelbart. För priset är ju också helt galet. Något av det billigaste på marknaden när det kommer till såna här pressade glitter. De är så fina, speciellt för 20% så får ni liksom, alltså, det är som hittat, hörni. Och där kan ni också 100% vara färdiga. Någonting som Makeup Store är otroligt kända för är ju deras cake eyeliner. Makeup Store var liksom pioneers för de här. De är en av de första märkena i hela världen som gjorde den här typen av vattenaktiverade eyeliners. Och det här är liksom en stipel om man bara vill fransmarkera. Så lägga lite för att fransmarkera och göra en full eyeliner. You do you. Men den här är så jädrans bra. Och jag tänkte att vi gör en liten vinge. Och när jag har någonting så här rosa och mjukt och vill att det ska vara enkelt, då gör jag bara en liten babyvinge. Inget extravagant, men du kan också skippa helt. Med mascara till det här så blir det supereffektfullt på egen hand. Hur gör jag eyelinern enklast? Jo, jag har en snedskuren pensel. Trycker försiktigt ner mot fransraden. Se till att du kommer hela vägen ner till fransarna. Och sen bara flickar jag lite utåt här. Jag vill ha verkligen en babyvinge, ingenting stort. Ni kanske tycker att det är jättestort, men för mig är det inte det. Och jag bara trycker helt enkelt, den är otroligt lätt jobbad. Mycket mer enkel att arbeta med än en flytande liner tycker jag. Och sen får man inte glömma hur extremt van jag är med den här. Också väldigt lätt att manipulera, men jag älskar ju en bra vinge alltså. Om man vill att den här eyelinern ska vara helt vattenfast, alltså nu snackar vi full on vattenfast, kör då tillsammans med mixing liquiden. Då blir den, alltså ni får använda olja för att få bort den. Jag tycker, som inte, jag tror inte att jag kommer gråta idag, tycker inte, alltså den här smetar aldrig ut sig. Jag hade nog använt mixing liquiden om jag hade vetat eller tänkt att jag kommer gråta. När jag var lite yngre så hade jag en tendens att gråta lite på fyllan och så, nu smetar det under ögat. Och då kanske man ska ha en vattenfast, men den funkar jättebra. Den kommer inte gå någonstans om du bara blir lite fuktig liksom. Multilashen ifrån Makeup Store är en stipel. Det här är en riktigt bra mascara. De gjorde om förpackningarna väldigt, väldigt nyligen i samband också med att jag slutade. Eller om det var i samband med att Lyko köpte Makeup Store. Jättetrevlig mascara. Sitter hela dagen på mig. Har inga problem så. Den separerar fint. Den ger mycket volym. Och jag tycker super
god mascara verkligen. Och väldigt, väldigt bra pris för en mascara. Någonstans så tycker jag att en mascara kanske man inte behöver betala en kvarts miljard för. Och det behöver du inte här. Inte alls faktiskt. En av de få sakerna som jag inte tycker att ni ska köpa helt nytt och aldrig hinna testa innan ett stort event, det är mascara. Det är väldigt, väldigt vanligt att nya mascaror inte funkar så bra som man vill. Se till att testa sakerna ordentligt innan. Så gör kanske en testrun med de grejerna ni köper för studenten och bröllop på vad det nu är. Men Multilashing från Makeup Store är en fantastiskt bra mascara som jag tycker super mycket om. Jag har också för mig någonstans i bakhuvudet att det brukade vara, när jag jobbade i butik, våran absolut bästsäljande mascara. Och det var det vi sålde absolut överdrivet mest av. Men det är ju ändå ett special occasion. Och vem vore jag om inte jag på med ett par fransar. Mina favoritfransar är Fashionable ifrån Makeup Store. Alltså Makeup Store har en hel hög fransar, men Fashionable tycker jag är den mest smickrande fransen på typ alla. De är ganska långa och de är ganska vad ska man säga, volymiga, men de är inte jättetäta, de är väldigt bekväma och enkla att sätta på, vilket jag tycker är typ det viktigaste med fransar, att det är verkligen sitter fint. Ni kan absolut skippa fransar, inga konstigheter, men de här är superfina och har varit en av mina mest använda fransar i mitt professionella makeupartist för brudar och så. Superbekväm frans. Och vill man ha en halv frans, alltså att man inte har fransar hela vägen över, så kan man definitivt klippa av en bit så att man bara har fransar till exempel i ytterkanten. Jag stoppar på med dem och sen så kör vi basen. Ögonen är färdig och basen är förberedd, så låt oss gå in med basprodukterna. Som sagt, se till att preppa er hud innan, oavsett hur det är. Ni kan också gå in med en mist. Makeup Stores mist är fantastiskt, fantastiskt bra. Också en superbästsäljare för Makeup Store. Men jag hade inte den igång, jag hade så mycket mistar så jag tänkte att jag köpte inte den. Men den är magnifik. Men det här är det som vi ska prata om. Jag har tre färger här för jag visste inte riktigt vilket steg på min brun utan sol som jag var på. Och nu har jag typ ingen brun utan sol på mig. Så nu kommer det att bli den ljusaste av dem som blir då kanske på mig cream, tror jag. Men alltså det här är Makeup Stores soft foundation, eller soft touch foundation. Och den här är så bra. Det här är en billig, bra foundation som är hudnära. Alltså den är... Makeup Store har ganska mycket olika foundation, så min personliga absoluta favorit är Sculpt Excellence. Men varför pratar jag om den här då idag? Jo, för att det här är perfekt till sådana här tillfällen. Den är naturlig finish, alltså den har inte en glansig finish, den har inte heller en matt finish. Den har en liksom neutral finish, eller natural finish. Den sitter svinfint, finns det ganska mycket färger. Den är lätt att använda, den är väldigt, väldigt tunn. Jag tror att jag kan vara cream nu. Vi ska se här. Ja, det kan nog vara. Jag har alltså färgen cream nu. Jag kan säga det att det finns en som heter... Oj, oj, oj. Nu tappar jag det bara för det. Men den här är riktigt bra. Den är tunn och lätt att jobba med. Jag sitter hela dagen. Passar alla från torr till oljig hud. Just för att den är så här natural finish. Jag som har väldigt mycket fukt i botten nu. Jag tar svampen nu. Väldigt mycket fukt i botten. Kommer den här sitta jättebra på mig. Och den här sitter hela dagen. Och det här är liksom räddaren i nöden om man ska gå på något typ av event eller vill att det ska sitta. Perfekt om du inte har tid att toucha upp typ på jobbet så. Och den här är jättebillig, jag kommer inte ihåg exakt utpriset, men alltså det är typ så här 150 spänn. Och sen nu då så är det ju 20% med Margareta 20. Så den här är ju bara så himla bra. Nu, alltså jag tror att cream är lite, lite mörk på mig. Jag gissar att jag skulle haft milk idag då istället, som är ljusare. Men den är ganska mycket ljusare. Så att jag trodde inte att jag skulle behöva ta fram den. Och nu är det där att applicera, så vi kör den här. Det kommer att jämna ut sig definitivt med nästa steg. Men wow, jag tycker jättemycket om den här. Och den här sitter verkligen hela dagen, ingen snack om saken. Jag gillar verkligen tubförpackningen. Den är lätt att använda, lätt att dosera. Nej, magnifik verkligen. So I really love that. Och nu ser den som sagt väldigt, väldigt lystrig ut. Men vänta ni bara. Alltså den kommer torka ner. Och som sagt, jag har väldigt mycket fukt och sådär i liksom under. Så det ger ju också lyster. Såklart, som skiner igenom liksom. Den är i alla fall som ni ser helt magnifik. Och jag har jättemånga videor på den här också om ni tittar tillbaka lite längre i galleriet. Alltså den här är bara så himla fin verkligen. Men ingen dag är komplett tycker jag utan concealer. Och idag ska vi prata om det väldigt lilla och väldigt, väldigt populära Cover All Mix-hjulet ifrån Makeup Store. Om man är i min ålder, jag är född 93.
alltså vi säger plus eller minus 5 år, då har du garanterat någon gång i ditt liv använt den här. Skriv ner i kommentarsfältet om ni har använt den här, för att jag kan inte tänka mig någonting annat. Det här är också liksom, Makeup Store var så jävla först med hela det här konceptet med color correcting för varje dag. Alltså utjämnande produkter som ska funka för alla som är lätta att använda. Och det här är fortfarande, tror jag, en av Makeup Stores mest bästsäljande. Jag gillar att använda en liten fluffig pensel till det här. Det här är en kräm highlighter, nej, krämconcealer som är väldigt lätt att använda. Det finns en som är min hudton. Jag säger hudton för att det är inte riktigt hudton för alla givetvis, men min hudton, med andra ord en neutral beige typ. Den här finns också för övrigt i andra färger, men det här är liksom originalet. Sedan har du den color correctande, färgjusterande typ aprikos eller laxrosa. Och så har du den som är lite mer åt det gröna hållet. Och det här är till för att slå bort grönt, slå bort rodnad. Nu har inte jag så himla mycket. Man kan också lägga det här under foundation om man vill, men jag gillar ändå att lägga foundation i basen för att jag vill ha så lite produkt som möjligt. Och tycker, täcker foundationen, så tycker inte att jag behöver det. Men jag kan ta lite av den här gröna. Och det här är ny och fräsch för att min såg bra crusty ut. Och så lägger man det liksom på områden. Nu är jag så himla lite röd, jag önskar att jag hade haft någon. Jag har liksom ingen blemma eller rodnad, ingenting, men det här slår liksom bort rodnad otroligt bra. Och jag gillar som sagt att lägga den här, ja, jag gör alltid lite rör runt näsan vi gör där. Den går som sagt att använda utan foundation, med foundation, över foundation, under foundation. Och den röda, nu ser jag till att slå bort det gröna bara. Den här röda, alltså jag säger röda, men det är ju typ aprikos laxfärgad. Den är helt, ser ni här nu ändå vad mörka är under ögat, för jag har ingen foundation där överhuvudtaget. Den här slår bort all typ av mörkhet under ögonen. Om man vill ha en bra enkel, jag tar lite till här uppe bara. Bra enkel color corrector som slår bort all typ av mörkhet, då har jag det här liksom, se skillnaden på mina ögon här. Då är det här liksom the place to be. Och det lättaste sättet tycker jag är som sagt att göra det med en liten fluffig ögonskuggspensel eller så. Det är så jag alltid har jobbat när jag har jobbat som makeupartist och så, att bara fluffa in det tunt. För hela grejen med en color corrector är ju att du inte ska bygga på någon ny färg. Sen går jag alltid över med svampen, samma som jag använde förut. Du ska ju inte gå in med, helt plötsligt ska du ju inte behöva täcka med aprikosfärgad, utan hela tanken är ju att du ska kunna slå bort så att det är mindre att täcka helt enkelt. Och sen tar jag då den här ljusare beige som är mer för min hudton då, och highlightar lite grann under ögat. Och här behöver det inte vara, jag applicerar med den här stora fluffiga för att highlighta lite grann. Och det gör jag här i hela mitt underområde, för att den här foundationen är ju lite för mörk. Men den här kommer att sitta er så jävla bra hela dagen, alla dagar. Nyckeln med den här produkten är ju att jobba i jättetunna lager. Alltså det här är en krämprodukt som behöver sättas, annars kommer den att flytta på sig. Men om du bara får till hur mycket du kan använda så är det här något utav det finaste du kan ha på ansiktet. It is lovely. Och jag tror att det, alltså, jag tror att det säger lite med tanke på hur många som har gått igenom de här genom åren. Och den har ändrat lite, den har varit fyrkantig och den har varit större, rund och sådär. Men den här kommer liksom, forever be a staple. Alltså, skulle jag ha frilansat just nu så skulle jag aldrig frilansa en dag utan den här produkten i mitt kit. Alltså jag skulle inte det. Jag jobbar i alla fall med lille svampen. Alltså min bas ser så bra ut. Nu finns det några alternativ då. Nu är vi återigen på, är du torr, är du oljig, liksom vad är grejen? Och jag som är torr brukar ju vanligtvis inte sätta ansiktet super mycket. Men jag sätter alltid mina underögon, nu slängde jag iväg något. Alltid mina underögon och mina, min T-zon. Och det är för att man rör sig absolut mest där. Och det här är Compact Powder i Translucent. Jag pratade om det lite tidigare vid ögonen. Det här är på riktigt ett helt fantastiskt puder att sätta saker med. Också jättebra om du blir oljig under dagen och typ vill återapplicera. Då hade jag rekommenderat en liten puff typ att ta med liksom. Så jag har en puderpuff här, den är från Makeup Store också då. Och sen ser jag till att det inte är alldeles för mycket puder på den. Och sen går jag hela vägen. Jag bakar ingenting och ingenting, men jag ser till att ta tillräckligt så att det verkligen sitter liksom. Och det är väldigt viktigt att man sätter basen tycker jag, oavsett hur torr eller oljig du är, när man ska göra någonting speciellt. Att antingen så låter man bli att pudra helt så att man enkelt kan fixa till krämprodukterna i ansiktet. Eller så pudrar du ordentligt så saker inte rör sig. Och ni ser då att jag blir ganska matt, och det är också meningen, det kommer också värmas upp under dagen.
Superbra puder, verkligen, för alla. Speciellt så skulle jag säga för normala eller oljiga personer givetvis. Sen har ju Makeup Store också någonting som Makeup Store också 100% var först med, och det är lystergivande setting powder. De har alltså Wonder Powder, och Wonder Powder är alltså en mineralbaserad lystergivande setting powder, och de här är helt fantastiska. Jag visste inte riktigt, det här är en av de sakerna som jag aldrig kommer att vara utan i mitt liv eller i mitt kit och ingenting heller. Och jag visste inte riktigt vilken färg jag var nu, men jag tog fram Sinai, som är en ljus, vad ska man säga, en ljus neutral ton. Jag tror att det är den ljusaste neutrala tonen. Sen tar jag en stor fluffig pensel i hela så här, jag jobbar in ordentligt i locket liksom, eller vad man nu har liksom. Och sen så klappar jag in på resten av ansiktet. Den här tar inte bort någon som helst lyster, det spelar ingen roll. Den här kommer ha mer lyster än vad du hade innan. Och den här sätter allting så fint. Och den stora skillnaden som sagt med det här då, det är att det är väldigt återfuktande, och mineralsmink generellt är ju väldigt väldigt återfuktande. Och ärligt talat, jag tror att ni också är många som kan intyga över det, att Wonder Powder är liksom the OG. Jag tror att det är liksom där många verkligen har blivit förälskade i Makeup Stores produkter, för den är så unik. Nu för tiden så är det många företag som har lystergivande setting powders, men när det här kom så fanns det ingen annan än Makeup Store som hade det. Och Sinai är really good. Och jag har ett steg till med den här som jag tänker att vi kan ta på samma veva, och det är helt enkelt bronzer steget Makeup Store har flera bronzervarianter som jag tycker väldigt mycket om, men mitt hemliga vapen i alla år, finns också tusentals videor på det. Det finns till och med en video, tror jag, som heter typ så här My Secret Weapon eller något sånt, ni vet, för väldigt länge sedan. Det här är också, just det här är Deluxe Wonder Powder som är extra skimrigt, men de har också det här vanliga som ni ser, ger en fin lyster i huden. Alltså kolla bara min hud nu. Finlyste eller då, men det här är alltså deluxen som har mycket skimmer i sig. Och det här är för en Gobi. Och givetvis kan du, om du har en mörkare hudton än vad jag har, så kan man ju använda Gobi som en som ett setting powder. Men jag kommer använda Gobi som en bronzer. Och den är väldigt väldigt varm i tonen. Jag tar en lite mindre brush nu, brush, för att jag vill vara lite mer bestämd vart jag lägger den här. Som ni ser här nu, kolla nu, det här är en perfekt varm bronzer. Och det här är ju då, ja, det här är deluxe-varianten. Så att om ni inte älskar lyster, kör Wonder Powder originalet liksom. Det är mer än tillräckligt, men alltså den här är så fin. Jag blir typ varm i hjärtat, förstår ni hur många sådana här jag har sålt genom åren? Det är helt vansinnigt. Det här är liksom, det här är prime makeup för mig. Det här är liksom fint på alla. En annan färg som är väldigt populär i de här är ju Nevada. På Kalahari. Spontan reaktion är, om ni bara vill återinvestera lite energi i Makeup Store, så tycker jag Wonder Powder 100%, och lilla hjulet tror jag, Cover All mixen, så jävla underska. Och foundation, vänta tills ni kommer till läpparna. Då ska ni få se min mest använda läpp genom tiderna, hörni. Älskar i alla fall. Jag går tillbaka lite grann till rouget. Det här är alltså Caramel Blush, mitt favorit. Jag tar samma pensel som jag använde nyss. Mitt ultimata favorit, alltså den här är så använd på min kanal så jag kan inte ens, jag kan inte ens. Så jävla fin, perfekt neutral blush på mig. De har jättemycket färger på blush, och de har duo med lyster och så. Men de här matta i caramel och, oj, peach är den varma. Caramel är den kalla och peach är den varma i min hudton, om man säger. Och de är så jävla fina, alltså jag kan inte. Jag borde verkligen beställa en peach nu, för den kommer ni sälja slut på. För att alla kommer bli påminda och bara, my god, so beautiful. Så jag jobbar in det, my god. Och sen är det då Moonshadowen i peach, den heter också peach. Jag har inte ens tänkt på det någon gång. Och det här är alltså egentligen en ögonskugga. Och det tänker man väl att det gör väl ingenting. Och det gör det absolut inte, Makeup Store är ju otroligt. Det här är inte den bästa. Nej, nej, jag tog fel pensel. Jag tog en buffing brush, den var lite för kompakt. Det här är, alltså vänta ni bara. Nu ska vi se här. Kolla nu. Nej men lägg av. Hasså, lägg av. Den här är, det här är liksom innan highlighters blev en grej, hörni. Eller när highlighters blev en grej. Och det liksom inte fanns, alla märken hade liksom inte skimriga highlighters till kinderna.
Alltså jag vet inte, det här har vi sålt så mycket liksom, jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag älskar Peach. Och det här är en helt fantastisk ögonskugga också. Och som säljs, nu som för tiden så säljs den i den här storleken, men jag tyckte det var onödigt att beställa en när jag hade den stora. Kolla här på mitt finger och kolla här. Kan ni förstå vad fin den här är som ögonskugga eller? Alltså jag tror inte att ni kan förstå. För det här... Jag tror inte att ni kan förstå, nej men alltså, kolla bara mina kinder. Det här är liksom allt jag vill ha i en highlighter, helt jävla magnifik. Återigen, en utav Makeup Stores bästa produkter, punkt, är ju deras läpppennor. Och jag har två stycken favoriter. Nude Beauty är min mest använda läpppenna to this day. Alltså, jag har säkert köpt 50. Både till mig och mitt professionella kit och så. Det här är typ den perfekta läpppennan för mig eller min hudton. Och det är en väldigt varm nude på mig. Sen är det natural som också är matt. Och den är mer, ska vi se här. Den är lite mörkare. Det är alltså den mörkare av de två. Och perfekt, den är lite kallare och lite mörkare. De här två alltså. Men Nude Beauty är liksom... Den här använde jag, kan ni tänka det, innan jag ens gillade smink, förstår du vad jag menar? Alltså det här är liksom, det är någonting i den här som bara skriker, det här är min perfekta läpp liksom. Och den ska vi givetvis applicera. Läpppennor är perfekt sak att ta på sig när det är saker som student, oavsett vilken färg du vill ha. Men att använda läpppennor som ofta är lite vaxigare, makeup står sig liksom inte så jättekrämiga, utan de är vaxiga utan att torka ut läpparna, så att de sitter där de ska hela dagen. Så jag applicerar nu då Nude Beauty på läpparna, ska ni få se hur den ser ut. Och eftersom inte jag planerar, alltså titta bara på den här färgen, eftersom inte jag planerar att ha ett läppstift över, så kör jag större delen utav läppen. Det behöver inte vara på riktigt hela. Nu kommer universums partytrick. Jag får jättemycket frågor förut om den här penseln. Jag vet inte längre om den finns kvar. Men den här heter Brow Flat 717. Ett absolut måste även i min professionella sminkväska och min egen. Den här är helt rak och väldigt tunn. Låt mig se om ni kan få någon fokus överhuvudtaget. Men den är väldigt tunn som ni kanske ser. Där har ni den. Och den är perfekt till underögon, men också för det här. Det här är ett makeupartist hack som jättemånga glömmer bort och som jag typ aldrig säger längre, jag vet inte varför. Och det är att ni spänner ut läpparna. Och ser sedan till att det är färg i alla fina linjer. Det har ingenting, det är klart att det blir värre med åldern om man är torr och så. Men alla har de här fina linjerna i läpparna. Se till att ni liksom får ner läpppennan, läppstiftet i de här. Det kommer göra att när ni ler mycket och pratar mycket, dricker mycket, så kommer det inte försvinna på samma sätt och det blir inga ränder på dina läppar. Jag älskar den här läppennan i alla fall. Det har varit min go-to i hur många år som helst. Men jag älskar också läppglans och Makeup Store har jättemycket olika läppglans som är jättebra. Det är också en sån här formula som jag tycker att de har gjort jättebra, som Makeup Store gör så jävla bra grejer. Men jag kommer ta en gammal going här och det är Enchanted. Och varför väljer jag ett gloss? Jo, för att ett gloss eller en lättare pigmenterad läppprodukt kommer vara mycket enklare att fixa till under dagar där du som sagt dricker mycket och pratar mycket och liksom kanske pussas och du vet, alltså kramas och så, än typ ett liquid lipstick. Och liquid lipstick och sånt blir ju ofta lite såhär butthole-effekten liksom, att det inte blir så snyggt efter ett tag. Så mycket lättare att ha en läpppenna och läppglans. Och då brukar jag fylla på läppglanset under dagen och läpppennorna bara efter måltider. Utdragen men jätteenkel och väldigt effektfull sminkning till alla sommarens bestyr. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte bort som sagt att Margareta 20 ger er 20% på Makeup Store hos Lyko. Och användarna, alltså Makeup Store har så jävla mycket bra produkter och är verkligen släppt on för att de inte har hängt med på hela sociala mediegrejer. Men nu när Lyko har tagit över, jag är övertygad om att vi kommer få se Makeup Store överallt och det ska bli så roligt. Jag hoppas att ni har gillat alla små tips och tricks. Ställ några frågor om ni undrar om det var någonting som inte var tydlig med eller så. Och glöm inte bort att settingspraya eller mista ansiktet efteråt. Jag visade ju inte det som inte hade Makeup Stores mist här nu då. Men gör det om ni är sugna. Alla saker är länkade här nedanför. Ställ frågor om det är någonting. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen snart.